Sådär, då var vi tillbaka igen efter en liten övergång. Nu ska vi över till Navigo Invest som i dagarna, nämligen bestämt på torsdag, gör en direktnotering av stamaktien. Och med oss har vi Navigo Invests vd Viktor Örn. Välkommen Viktor. Tack så mycket. Du, ni gör ju en direktnotering här av er stamaktie på torsdag. Kan du berätta lite mer om bolaget som sådant, affärsmodellen och även lite kanske varför ni gör något så ovanligt som en direktnotering. Varsågod. Absolut. Jag kan inledningsvis bara berätta lite grann om bolaget och våran resa från start till där vi är nu. Navigo Invest är ju ett bolag som investerar i mindre och medelstora företag i främst i Sverige, men som har en ambition att växa internationellt. Vi har ju en noterad preferensaktie redan på First North, så vi rapporterar ju egentligen som vilket annat börsbolag som helst. Vi är redan idag en diversifierad ägarbas med investerare i allt ifrån riskkapitalindustrin till finansbranschen till industrialister och så vidare. Vår affärsmodell är att vi bygger navbolag. Vi har gjort en hel rad investeringar i diverse olika bolag över tid. Men vi är alltid väldigt långsiktiga i vår investeringsstrategi och tittar naturligtvis som många andra på megatrender och vad som funkar i marknaden. Vår styrelse, där har vi en bred kompetens alltifrån uppbyggnad av industribolag till finans till en tung industribakgrund med mera. Så där drar vi mycket nytta av både kompetens och nätverk. Vi som jobbar i bolaget, vi är inte så många i moderbolaget egentligen, men vi har ju också där en ganska bred kompetens, både internationell erfarenhet, både ingenjörssidan men också finans och uppbyggnad av bolag. Flera av oss har också erfarenhet från småföretagarvärlden, vilket också är en ganska viktig del när vi bygger upp våra bolag från små till förhoppningsvis lite större bolag över tid då. För att beskriva lite grann vår resa från där bolaget grundades. Det bildades 2007 utav Peter Sandberg och Per Grünewald. Och första delen av verksamhetens utveckling var ju naturligtvis ganska opportunistisk. Sen under den senare fas så ökade man investeringstempot, breddade investerarbasen och man listade också en preferensaktie då på First North. Och i det sambandet fick man också med sig vår tidigare statsminister Göran Persson. Han är fortfarande ägare hos oss och stöttar oss i många frågor. Han finns alltid tillgänglig. Därefter så hade vi ett lite kämpigare 2019 och vi gjorde en del omstrukturering i bolaget. Fokuserade mer och renodlade vår portfölj. Vi gjorde också ett skifte i styrelse och ledning. Och från den tiden då så har vi också fokuserat på att visa värde i vår portfölj. Och det har vi gjort senaste tiden. Vi har både sålt och köpt och nu har vi också etablerat tre nya navbolag. Och vi ska komma tillbaka lite grann vad det menas med navstrategi. Men vi tittar ju främst på bolag som är kassaflödespositiva och vi vill gärna äga en majoritet. Sen har vi då gått in i ett bolag som heter Vinga där vi har en hel del synergier och det är ett bolag som jobbar mot obligationsmarknaden. För att beskriva lite grann hur vi jobbar med NAV-modellen så tittar vi, som vi nämnde tidigare här, lite grann vilka är megatrenderna i världen. Var kan vi hitta en underliggande tillväxt? Vi börjar med ett bolag som möter de kriterierna för ett NAV-bolag som vi ser. Och det ska gärna vara en bred ägarbas och framförallt ha en god potential framåt. Därefter så försöker vi bygga ett kluster av bolag. Vi tittar i värdekedjan både horisontellt och vertikalt och försöker göra kompletterande förvärv. Och ett sådant exempel är Nordisk Bergteknik och vi ska titta lite grann extra på det i det här sammanhanget. Men det är lite grann för att sätta en affär och det blir också tydligt vad det är vi gör med våra bolag. Och i de här olika delarna så tillför vi ju naturligtvis kompetens och tar man ett litet bolag så saknas ganska vitala delar för att kunna växa. Och det är ju alltid från nyckelfunktioner i bolaget till styrelse till öppna ögonen för kapitalmarknaden. Och därefter kommer naturligtvis hela strategiarbetet och de delarna som kommer till där. Ska vi då gå in lite grann på Nordisk Bergteknik. Det var ett spännande bolag som var välpositionerat tyckte vi i marknaden. Vi började med en transaktion i Norrland.
Norrland vet ju alla som bor i Sverige att det har ju framtiden för sig med allt vad som händer, den gröna omställningen. Inte minst så ser vi infrastruktursatsningar också över hela landet, och det var ju den starkaste bidragande orsaken till varför vi gick in i bolaget. Infrastruktur ser vi ju brett, inte bara i Sverige utan också i Norge med mera, där det finns fortfarande jättepotential. Ett välskött fint bolag med god potential baserat i Norrland. Sen började vi jobba efter våran NAV-strategi och köpa bolag. Vi har gjort nästan 30 förvärv. Det finns en väldigt tydlig röd linje där vi då kompletterar bolagets erbjudande, stärker oss i de nischerna som vi tycker är intressanta och framför allt då så skapar inträdesbarriärer och möjligheter för bolaget att växa. Vi har haft en väldigt stark organisk tillväxt i bolaget som ligger nästan på 25-30% över tid här. Därefter så använder vi också våra kompetenser i kapitalmarknaden. Bolaget fick ju möjlighet att ta in en noterad obligation, vilket var ett startskott för bolaget att närma sig kapitalmarknaden. För att sen lösa upp den finansiella strukturen eller göra det mer rimligt över tid så noterade vi bolaget och refinansierade obligationen med banker och fint stöd från nya investerare som kom in, och idag är bolaget listat då på Midcap på Stockholmsbörsen. Jättekul bolag som vi tror väldigt starkt framåt i sina olika segment, och det väger fortfarande väldigt tungt i vår portfölj. Ett annat bygge som vi har varit med och hjälpt till är ju då Nordic Lift, bolag som håller på med hissinstallation och hisservice. Också en intressant och växande marknad. Där finns också stora affärsutvecklingsmöjligheter. Men när vi såg att det kom in en stor konsolidator i branschen som också var villig att betala premium, så får man också tänka på att vi är fortfarande en relativt liten spelare, och det är klart att ska vi orka hjälpa våra bolag att växa enligt vår modell så behöver vi också ha tillgång till lite större kapital. Och det här bolaget kan vi säga att när det kommer in en stor spelare, en branschspelare som är villig att och som sagt betala lite premium för den uppbyggda marknaden som vi hade hjälpt bolaget till, så är vi säljare i ett sådant läge helt enkelt. Och det blev en fantastiskt bra affär för oss, och bolaget har fortsatt efter våran exit växa väldigt fint och utvecklas väl vad vi förstår. Och det har vi också sett. Vi fick bland annat en tilläggsköpeskilling som reflekterade det, så att vi är väldigt stolta över det bygget, och naturligtvis är det bra att köparna till bolaget är då nöjda, och det är så vi ska jobba framåt. Bygga bra, stabila navbolag, och sen så vi som vi gärna kan äga över tid. Men är det så att bolagen behöver kapital eller att det finns någon köpare som är lämplig eller någon annan som ska ta över stafettpinnen, så är vi naturligtvis öppna för det. Annars har vi ingen bortre horisont vad gäller våra investeringar, utan så länge bolagen utvecklar sig väl och vi kan tillföra värde så behåller vi dem i portföljen. Under 2023, vi har ju haft ett ganska aktivt år. Vi har ju som sagt börjat bygga upp portföljen igen med nya NAV-bolag. Vi har gått in i ett väldigt spännande bolag som heter Chem Group som jobbar med kemikaliehantering. Vi gjorde precis ett tilläggsförvärv som kompletterar bolaget jättebra i värdekedjan. Nu har man egentligen en hel process för att hantera kemikalier för företag i diverse olika industrier och ja, mekaniska verkstäder och allt som kommer därtill. Bolaget har ett antal stora kunder men också en väldigt bred kundbas, och i botten finns det en intressant systemutveckling som man kombinerar då med en underliggande lagstiftning som träffar de flesta bolag faktiskt, och det är ju en stark drivkraft naturligtvis i marknaden. eSight är ett bolag som vi har jobbat länge med, som vi sålde till Clearbrew. Jättebra köpare som kommer ta hand om bolaget väldigt fint och komplettera deras produktportfölj. Det är listat på kanadensiska börsen. Vi behåller lite aktier för vi tycker att det är ett spännande bolag över tid. Sen har vi sålt Mekanum. Mekanum har ju haft en jättefin utveckling. Det var en turnaround från början, och där ville entreprenörerna ta över bolaget själva, och det är självklart att vi var lite grann färdiga med vår resa och de kommer förvalta bolaget på ett bra sätt, och då kan vi naturligtvis tänka oss att sälja. Geogruppen är ett bolag som inte ligger helt långt ifrån Nordisk Bergteknik. De jobbar med geoundersökningar, geoborrning och så vidare, och kompletterar egentligen i viss mån Nordisk Bergteknik i sitt erbjudande. Men genom kontaktnät och visst kunnande så kunde vi göra det förvärvet, och vi tror att vi kan fortsätta bygga upp det.
Och sen som sagt, som vi nämnde tidigare, så har vi gått in i ett bolag som heter Vinga, som både operationellt och finansiellt naturligtvis kompletterar oss. Det är ett större bolag som ger oss ett bra kassaflöde, och vi har köpt det med nytryckta egna aktier, vilket ger oss en god finansiell ställning utifrån kassaflöde med mera, som ger öppna möjligheter för fortsatt expansion. Annars kan man väl säga det att går vi in i bolag generellt sett, så har vi ju en traditionell bankbelåning. Det tar ju lite tid innan man kan från moderbolagets sida hämta kassaflöden i något av de här bolagen. Så att det här är en väldigt välkommet tillskott i vår portfölj. Så här ser portföljen ut idag, och det är väl framförallt de övre bolagen då, i tillägg med Nordisk Bergteknik som vårt huvudfokus ligger på. Nordisk Bergteknik får vi ju då sätta lite längre ner också, med tanke på att det är då inte konsoliderat längre sedan vi börsnoterade bolaget, men vi följer bolaget likt ett navbolag fortsatt då. Sen tycker vi att vi har ju satt ett antal mål, och det gäller ju både löftesmässigt och naturligtvis utvecklingsmässigt leverera på de målen. Och vi har ju stärkt våra kassaflöden. Vi har ju stärkt vår kapitalbas. Vi har ju diversifierat portföljen, och vi har nu då större antal onoterade navbolag igen, så koncernen har möjligheter att fortsätta växa. Sen så ser vi också synergier mellan Vinga och moderbolaget. Och vår positionering tycker vi väl att vi har stärkt på marknaden genom att bli större, och vi har gjort en mer fokuserad affärsmodell och strategi. Och det ger oss ett bra momentum, och naturligtvis får vi inte glömma att Nasdaq har gett oss tillstånd att göra en direktnotering av stamaktien, och då gäller det att passa på, för det omgärdas ju av ett ganska gediget regelverk. Så vi vill ta den möjligheten och också som sagt då leverera på de löftena som vi tidigare har gett till våra aktieägare och andra intressenter. Så därför genomför vi nu den här direktnoteringen. Och sammantaget kan man väl säga att det är en ganska odramatisk åtgärd, av det skälet att vi erbjuder nu, istället för att man får en gråhandel i aktien, så får vi istället en ordnad handel som är organiserat utav Nasdaq. Så vi är väldigt glada för det steget. Varför ska man då vara aktieägare hos oss? Ja, det finns ju en bred erfarenhet, och vi har varit med om diverse olika situationer. Och idag har vi också en fin portfölj som har goda möjligheter framåt. Och nu har vi testat vår affärsmodell och faktiskt satt ett ganska bra track record. Historiskt sett här har vi gjort många affärer som inte nämner specifikt den här presentationen, men det finns andra exempel på där vi också testat vår affärsmodell och kan visa värde. Och sen som sagt, vill man ha exponering mot SME-bolag genom en långsiktig ägare, så får man det genom att investera i Navigo. Tack så mycket för det! Ja, tack själv Viktor. Väldigt intressant genomgång av bolaget. Jag har några funderingar här. Du nämnde ju, du gjorde lite av en omstart här 2019. Och sen dess har det hänt grejer. Kan du bara väldigt kort berätta om skillnaden och kanske någonting om utvecklingen, om du har någon substansutveckling sen den här omstarten gjordes till exempel? Ja, men vi hade ett utmanande år 2019, och finansiellt var bolaget ganska utsatt vid tidpunkten, så att vi var ju tvungna att bevisa att vår affärsmodell fungerar och att vi kan visa värden. Så det startade ju ett arbete att faktiskt börja renodla portföljen. Vi sålde en hel rad bolag som inte bara var strategiska innehav, utan också andra innehav som fanns i portföljen. Samtidigt då så har vi tagit de bolagen som var strategiska för oss till nästa nivå, där bland då Nordisk Bergteknik och Nordic Lift. Och det är klart att med det som bas, rättare sagt det som målsättning och bas för framtiden, så står vi i ett helt annat läge idag än vad vi gjorde då 2019. Så att vi har ju tagit bolaget från att vara lite finansiellt utsatt till att ha en helt annan position idag, och det återspeglas ju bland annat i våran preferensaktie som var nere och vände på under 30 kronor tror jag. Idag handlas den ju runt 120 kronor, vilket är jätteroligt. Och likaså även våran NAV-kurs då, vilket speglar ju någonstans substansvärdet i bolag. Vi har också haft en väldigt fin utveckling sen dess då. Så det är väl lite storyn bakom. Okej. Tiden springer iväg lite här. Jag har några frågor till som jag tänkte försöka
försöka hinna med. Ni jobbar ju naturligtvis med att söka lämpliga objekt hela tiden. Idag har ni ett visst antal bolag som ni äger, och ni är också aktiva ägare där ni går in. Hur många bolag kan ni hantera i er förvaltning eller er portfölj samtidigt ungefär? Allt är ju naturligtvis som du säger, det är ju givet vilken organisation och hur vi är, vilka kompetenser och så vidare har att tillgå. Men vi har ju sagt det att vi ska ju försöka bygga på med något eller några bolag till. Och det beror naturligtvis på digniteten på de bolagen som vi tar in. Men jag skulle väl säga att ett par NAV-bolag till skulle vi kunna klara i befintlig organisation. Mm. Okej. Om man tittar på det, ni har ju egentligen ingen placeringshorisont när ni gör era investeringar, utan ni lever ju med bolagen och gör en exit när ni finner det lämpligt. Men hur har det sett ut hittills? Hur länge har ni varit ägare i era portföljbolag? Det skiftar ju lite grann. Det beror lite på, som sagt, vilket stadie bolagen befinner sig i. Och man kan ju säga att en börsnotering är ju ett sätt att synliggöra värden eller göra en delexit. Vi valde att inte göra någon större delexit, exempelvis i Nordisk Bergteknik. Men där gick vi in 2016 som ägare, så vi har ju varit med ett antal år i bolaget. Men det har ju varit under de senaste åren som den snabba tillväxten har varit. Men jag säger som så här, att ett bolag som ska göra stora förändringar bör man ju i alla fall vara inne i minst 5 år, tror vi som ägare, för att man ska kunna göra en skillnad. Mm. Om man tittar då slutligen här, om man tittar på hur ni finansierar de affärer ni gör. Du nämnde bland annat att ni vid något tillfälle hade betalat med egna aktier. Och sen undrar jag också ungefär vilken size på bolag tittar ni efter? Har ni något sånt förutbestämt? Är det inom det här häradet, eller hur fungerar det för er? Vi vill ju inte släppa allt till våra konkurrenter. Men säg som så här, att vi vill ju se att bolaget har en stark underliggande tillväxt, och målsättningen är ju ganska snabbt komma upp i alla fall över 100 miljoner i omsättning. Det är väl någonstans någon riktlinje för ett bolag. Därtill får man säga då att det ska finnas möjlighet till tilläggsförvärv. Så att 100 miljoner är väl någonstans ett minimivärde när vi i alla fall ska kunna kvalificera in det som ett NAV-bolag rakt av. Okidoki. Viktor, jag får tacka dig så jättemycket för en bra presentation och bra genomlysning av bolaget. Och nu ska vi vandra vidare här i listan. Och lycka till, och spännande att se fram emot torsdagen.